Jag är glad över att få vara Sierra Highs ansikte som levererar de viktiga nyheterna eleverna förtjänar. Mm. Oh, vad är första nyheten? Mattanten hittade en bakpotatis som såg ut som en igelkott. Låt världen få veta. God morgon, Sierra High. Jag är Amelia Duckworth och här är morgonnyheterna. Chockerande nyheter från matsalen. Bara en kamera. Chockerande nyheter från matsalen. Det som började som en oskyldig bakpotatis förvandlades till en icke-potatis. Stärkelsen ifrån... Åh, inte lite rummet att fisa ensam. Fisa ensam i. Vad händer? Bernie, jag sänder morgonnyheterna. Oj, i kameran på. Sierra High, jag äter upp er. Nam. Ja, vi ska ta en liten paus nu. Bryt! Unge man, jag vet inte vem du tror att du är. Tackar! Men jag tycker att du är ett komiskt geni. Är han? Är jag? Från och med imorgon ska du och Amelia dela på programmet. Vad säger du? En massa saker jag ångrar på stört. Jag önskar av min pappa. Ja, spara det till sändningen, grabben. Ja. Vad sjutton hände precis? Bernie, att göra de här nyheterna betyder så mycket för mig. Försök ta det på allvar. Jag lovar. Okej. Och... God morgon, Sierra High. Jag är Amelia Duckworth. Och jag är Bernie. Brillorna, shots. Inte för sent att anmäla sig till Vildmarksklubbens första campingtur i helgen. Det blir ett riktigt äventyr. Äventyr? Jag alpackar min väska. Det var en elefant. Ja, alpackarljudet kostar extra att ladda ner. Men du hade råd med de dumma brillorna. Och andra nyheter. Dagens lunch kommer bli fiskpinnar. Fiskpinnar? Usch! Alpacka min lunch. Du kan inte upprepa samma skämt. Åh, kan jag inte. Det är två gånger tisdag. Två gånger. Är det skratt? Jag förstår inte hur du gör det här. Varenda gång. Snälla, jag har en grej med att göra. Det är det. Tack för att ni tittade, hörni. Hon är Emilia och jag är Brillorna. Hur fick du tillbaks brillorna? Jag köpte två par. Men om... Kan vi inte snälla... Bryt! Se Bizarre Bark på Disney Channel. Och för fler roliga videor, kolla in vår YouTube-kanal och Disney Channel-appen.